Vi ska åka till Paris med Sephora. Oh, thank you. And thank you to Sephora and thank you to everyone for being here. Will you massage my face as well? Yes. Då är vi på sminkavdelningen, det roligaste. Vi sparar det roligaste sist. Så man ringde där i 5 minuter, eller 2 minuter, så kommer telefonen gå och bearbetas in för hjälp. Okej, verkar bli den här. Jag vet inte vad jag ska ha för skor, om jag ska ha boots. Så vart ska man nu då? Du fick någon rekommendation av bartendern. Exakt. Men frågan är inte vad det heter. Det var komplicerat. Stängt, öppnar klockan 9 och något café, de öppnar nog klockan 6:30 och det är lugnt för att jag har en flygkår 07:25, båda 06:55. Så det, alltså jag fattar inte, det var inte ens terminal 5. Varför står det terminal 5 när jag är längst bort terminal 4? Vi kunde ju bara gått in här, det hade varit ännu tidigare. Vi ska åka till Paris med Sephora helt enkelt. Och det är en pressdag, så jag ska bara vara här i i Paris i ett dygn. Vilket är sinnessjukt, du vet. Men det är så det är. Och jag tar liksom chansen. Ja, jag hade kunnat ta tåget. Men nej, det hade nog inte gått. Och inte själv kanske. Men ja, så ni får helt enkelt hänga med mig när jag ska försöka överleva då ett dygn i Paris, eller ett och ett halvt dygn blir det ju, i Paris själv. Vi hör lite på agendan. Jag tycker att vi ska gå och börja köa till att jag måste ha frukost. Ja, det går inte. Hur det smakar. Någon yoghurt, bär, kompott. Man bara stod här och väntade. Det var så himla kort resa. Nu är det ungefär 2,5. Jag ska läsa, sova, liksom på. Det blir bra.
gud, jag läste och så. Här är det. Det var jättemysigt. Om den här klockan kan jag få det tidigare. Och jag kan ta en timme här till hotellet. Men ja, jag ska tydligen först, ja, det är en masterclass som är 12:30. Och den måste jag hinna med till. Så det är inte stress, men ändå så här lite tidspress kanske. Ska vi se, så tittar min bagage. Och det står bagage och exit där. Var vi här direkt? Verkligen direkt. Stockholm, Arlanda. 10:31. Ja, det är om 12 minuter, 13 kommer bagaget. Jaha. Gå till toaletterna först. Det luktar liksom klor. Det luktar verkligen utomlands. Det känns inte som att vi har klor som vi har klor här. Så ni kanske undrar vad det är jag ska göra här i Paris. Det undrar jag med. Alltså det är ju då Sephora och Spalt som har bjudit med mig. Men jag vet inte ens vilka andra som är här. Jag tror det verkar inte vara några andra från Sverige. Och ja, det är väl typ så här Holiday 2022. Alltså det är det, de produkterna vi ska kolla på. Och sen är det någon masterclass med Miranda Kerr. Alltså Orlando Blooms tjej. Eller kvinna. Och det är det, och sen är middag ikväll. Så jag vet inte. Och det är det som ska bli så jäkla spännande att liksom, jag har ju knappt haft den här konversationen själv heller. För det är liksom min agent, koordinator som har liksom fixat allt det här. Så jag åker bara hit och hoppas på det bästa liksom. Nu får vi se ifall jag ser min väska här ute också. Men ja, så spännande. Det känns så här, man ska göra såna läskiga saker när man inte vet någonting. Man bara åker hit. Jag sätter på två som har gått i samma skola som, alltså på högskolan. De är också här i Paris, så sjukt. Så jag var inte helt själv flyt i alla fall, bara att de satt lite längre bort. Jag ser inte min väska än. Ljusrå ser den. Det var bra. Väldigt sjukt att alltså, jag som har checkat in bagage för en natt och så får jag inte ens bagaget. Men ja, vi får se. Det känns safe att beställa Uber. Så nu ska vi ta hit till någon taxiplats och beställa en Uber till mitt hotell. Så vi är framme om en timme. Ja. Nu är det inte så himla mycket så här fina vyer, men det kanske kommer sen när vi kommer in i Paris. Nu är det mest åkrar. Men det är som Arlanda, det är inte så jättefint där runt omkring heller. Nej, tack. Men det blir stress sen. In till hotellet, byta om i någon snabb make och sen gå 7 minuter till det här stället. Rummet var inte klart. Så, ja. Och jag ska gå om typ en halvtimme i alla fall. Så det hade varit skönt att ha liksom några minuter, hallå, på rummet. Ja, då blir det lite snabbt att byta. Jag får ju vara osminkad. Eller något sånt antar jag, vi får se. Åh, samma märke som min. Mitt handfat hemma. Okej, då ska jag försöka hitta till det här stället. Jag kanske borde navigera. Men det blev den här outfiten, typ det skönaste. Lite krambromsar och det var det man hann med liksom. Ja. Måste äta någonting. Här har vi någonting. Jag vet liksom inte vart någonstans liksom sitter här. Om jag är centralt eller liksom. Ingen aning. Men det känns skönt att gå liksom till där vi ska vara. Och jag vet heller inte vad det är vi ska vara här, vi ska vara på eller vad. Alltså, jag vet verkligen ingenting. Men det är också spännande. Jag som liksom annars har sån jäkla koll på vad man ska vara hela tiden, så det är nog bra för mig att inte ha det. Så ja, man hade inte sminkat sig. Men det är nog okej. Jag ville få mina naglar fixade där. Jag tror att det fanns en sån typ av
nagelstation. Temat för Sephora i år. Ja! Nu äntligen har jag hittat en människa så jag slipper vara själv de här dagarna. Hanna, du jobbar på Sephora. Exakt, jag jobbar på Sephora Scandinavia med marketing och PR och events. Mm. Så nu är vi äntligen här. Åh, herregud. Ja, precis. Så det var jäkligt snabbt. Jag kom till hotellet och bara, rummet är inte klart. Jag bara, nej. Så gick jag ner, bara en trappa, bytte om till det här. Och sen går hit. Så snabba ritt. Ja. Men you're looking amazing. Ja, precis. Man har ju sköna kläder på sig i alla fall. Ja. Så det är bra. Så. Jättebra. Mm. Så nu ser vi inte vad vi gör lite. Ja. Kan man äta någonting? Eller drinkar? Okej. Okay, man ska skriva sin högsta önskan här och om man har tillräckligt mycket liksom luck in life så kommer det att slå in. Så det är det vi hoppas på. Gud, vad ska man skriva? Man ser ju knappt. Så. Så här hänger de alla. Gurka. Hello. What's in it? Beef. Beef, perfect. Det här är det som kommer till. Det här är nyheterna på julen. I fall in your sight. Your new eyes cut sharp like a knife. Har du provat någonting från Cora Organics? Nej! Är det hudvård eller är det smink? Det är hudvård. Det låter som det om det är Organics. Ja, precis. Ja. Jag vet inte om hon har lite sminkprodukter också. Men mest hudvård. Ja, har du testat? Jag har inte testat, men jag har hört jättebra grejer om hennes hudvård. Så att jag är lite nästan. Ja. Kommer bli ännu mer inspirerad att testa. Ja, men exakt. Vi lär ju känna så. Men jag googlade upp henne också. Jag har ju lite koll. Jag vet att det är Orlando Blooms. Ja, precis. Också. Men alltså, ja. Att hon är liksom, ja, Victoria's Secret-modell. Men vad gör hon idag? Då är det bara Cora kanske. Jag tror att hon kommer presentera Cora Organics till störst del och berätta vad som inspirerade henne och startade. Och vilka produkter hon gillar och så. Så roligt. My name is Erica Barrett. You know, just a little to explain that these products are unisex. I use this in the scrub every other morning. And you can gently exfoliate your skin. And then about once a week, I love to use it as a deeply detoxifying mask. Because it drops into everything you do. It's all about intention and you are 110% who you say you are. And we appreciate it. Aw, thank you. And thank you to Sephora and thank you to everyone for being here. Precis, det här är ju jättebra att de har olika nails. Ja, vad tyckte vi då? Ja, men jag är såld. Vänta, har jag redan pratat? Jo, nej. Pratade om? Har nej, men vi pratade om Cora innan vi gick in. Innan, bra att du minns. Ja, alltså det släpps ju, när kommer det till Sephora Europe? Vi har redan det, i Skandinavien. Men här tror jag att de inte men gud, när kom det till Sverige då? Men ett tag sen, alltså några månader sen, jaha. Minst. Du var tvåan, ja, ja, en till. Okej, okay, det är bara men varför har jag inte testat det i frågan? Men du, jag känner lite samma. Ja. Men nu har vi chansen, vi vet vilka produkter som finns, vi har sett med varandras hud. Ja. Så det är ju kul. Ja, det är verkligen lyxigt, ja. Precis, Mo Mattsson-sättet. Det skönaste och lättaste att ha på sig. Man visste inte hur man skulle packa när man skulle åka hit. Det var jättesvårt. Ja. Eller? Jo, alltså, det var ju höst, sommar. Jag checkade in bagage. Ja, det är lyxigt. För det stod det i min biljett att jag kunde göra det. Så gjorde det. Du är faktiskt en influencer, so you should get hammered. Ja, jag känner det. Vi måste ta massa bilder ikväll. För mig. Eller en bild.
heter det? Krämbronzer. Ja. Eller hur? Will you massage my face as well? Yes. Yes. It's on your face. I have some cream bronzer. You have it. Yes, I have. I'm in heaven. Och det är som att jag nyss vaknade upp liksom. Sundbart, så masserade ansiktet och lite ner på axlarna, men jag kände såhär, jag hade velat ha mer massage om axlarna liksom. Remember when I was... And I love it because it's not sticky at all. So this is really smooth. It feels so nice. Yeah, it looks light and glowy. Yeah. Då är vi på sminkavdelningen, det roligaste. Vi sparar det roligaste sist. Så vi ska se alla nyheter på hösten. Another peach pie sunset view. Sleeping in the afternoon. No place to be. That's sure something I could use. So we need to stock up on this. Or I need to stock up on this before I go back for my caffeine cream. Could you use some too? Då har vi lämnat. Var jag i den här? Ja. Ja, alltså, jag är så ollig nu efter den här. Men nu måste vi äta någonting. För att jag har ju bara ätit frukost idag. Har du ätit? Nej, inte proper lunch. Nej. Så vi ska se vad vi hittar. Vi måste ju njuta lite av att vara i Paris. Min kamera har lite halvt dött. Där borta ser vi någonting lysa. Jag tror att det var där jag gick. Men man hade ju velat sitta på någon typ av utservering nu. Ja, faktiskt. Men det kanske, vi får se. Och så det känns som att jag är i Italien. För jag var i Italien senast, alltså i somras så var jag i Italien. Okay. Så det känns som att jag är i Italien. Så samma känsla. Exakt, men bara nej, nu är vi i Frankrike. Oui, och jag har inte varit i Frankrike på så många år. Så, ja. Det blir här att se vad man äter här. Men det är väl musslor? Ja, precis. Musslor och baguette. Ja. Vin och ost. Ja. Chinois, så det är kinesiskt, någon kinesisk sallad med kyckling, grönsaker, någonting med ingefär. Jag kommer ta chèvre pané på mig, yes. Här hamnar vi. Då vandrar vi hem. Jag ska checka in hos här och vänta på hemfru. Jag ska vara där typ 2 timmar kanske. Men om jag ska vandra runt här själv, vi får se vad jag gör. Men den här solen hade de inte sagt någonting om. Så det blir så jävligt glad för. Ja, då handlar vi. Jag skulle egentligen hitta en mässpil, men inte ens sånt här. Så jäkla sjukt, så man är inne där i 5 minuter, eller 2 minuter, så kommer telefon gå och bearbeta sig inte igen. Du vet att det hade ingen gjort i Sverige, så ingen hade gjort det. Sen var ju inte kanske snyggast ever, men ändå kul. Så det här är då mitt rum, här är någon som har garderob. Spegel här, jättebra. Och sen är liksom duschen, ja duschen är liksom i rummet. Och sen en liten toalett här antar jag. Jäklar vad sjukt. Så. Ja. Men så fint. Hanna sa att det var ganska så låg standard på franska hotell. Men det här var jättefint. Gud vad fint.
Nej men då, han som kom fram till mig på då ICA motsvarande. Alltså jag såg att han måste typ ha följt efter mig och sen samlat mod för att gå fram till mig. För bara, oh, jag, så, han bara, oh, pratar franska. Jag bara, han bara, engelska, jag bara, yes. Och han bara, oh, tyckte, ville bara komma fram och säga att du är väldigt fin eller vacker liksom. Och ja, frågan på, jag har varit länge i Paris. Att jag kom nyss och sådär. Och så frågade han bara, kan jag få din Instagram kanske till nästa gång du kommer hit. Men alltså fattar ni att det hade gått typ så här 5 minuter. Alltså jag har inte varit här alls. Och direkt kommer då en kille fram som det aldrig gör i Sverige. Alltså jag bara älskar kulturen redan. Så det är det, jag vill ju inte hänga här för länge. Vi ska träffa, jag ska träffa Sephora-tjejerna klockan 6. För vi ska ta en drink innan middag. Men också jag har ju Riesling här. Men jag vet inte, jag kanske ska duscha och sen börja fixa mig. Och bara njuta av det här. Men sen kanske gå ut och ta, jag vet inte, göra något själv. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste ju se lite mer. Men jag kommer ju se mycket imorgon. Men det är bara jäkligt nice. Det här är bara så fint rum. Alltså, så är så himla nöjd. Så lycklig. Inte för att killas bekräftelse låter det som nu, men ja. Okej, okay, jag hittade något som bara shower cap. Så bra. Ja, då duschar vi. Det har blivit smidigt. Hur länge sedan man använder så här. Ja. Ska man hälla upp sig nu med ett glas vin. Jag har ju bara de här glasen. Det får bli så. Så det är ju då jag själv här från Sverige. Och sen då, jag tror någon Riesling. Jag såg ju sen bubblet. Låg ner vid kassan. Och det missade jag helt. Så nu gör jag så här som att det inte ska göra. Jag visste inte. Jag får ju gå ner. Ja, är det det? Jag kollade inte på det. Jag tänkte inte att man skulle behöva en korköppnare till det här. Jag antar att det inte ligger här i. Nej. Jag får bara klä på mig någonting och be dem gå ner och börja öppna den då. Jag inser att jag inte har några chillkläder. Så jag typ går ner i den här, är den mest avslappnade klänningen jag äger. Hatar att jag har en bränna som går här. Men. Så. Och han bara, vill du ha två glas? Jag bara, nej, ett glas blir bra. Det är bara jag. Inte för att jag så brukar dricka alkohol själv så här liksom. Mm. Ja. Varför inte? Jag vet inte om jag ska på mig det här. Det är ganska chill att ha på sig. Så kanske, jag tänker att jag måste sitta. Vad är mina trosor? Måste sitta här i fönstret och sminka mig. Svar ja. Köpte några konstiga chips. Sweet potato crisp. Okej, det var inte jättekonstigt. Oj. Söta men salta. Bachelor. Men alltså de där trosorna. Vin och de här blev fasiken svingoda efter ett tag. Alltså. Mm. Nu ska jag sitta här och sminka mig. Vi har en ny produkt. LH Cosmetics har ju släppt Shaping Light. Den tycker jag att jag ska blanda med min foundation. Som är från Armani. Så vi svampen och bara blandar in det där. Ni vet vilken palett det här är. Det är min såklart. Love it. Och alltså, det här är ju den bästa, oj den är lös. Bästa läppstiftet. Matt dock. För er som inte gillar det. Matte 2. Från Sephora. Är det här klänningen man ska ha? Den här Loisans kollektion. Okej, okay. Verkar bli den här. Jag vet inte vad jag ska ha för skor. Om jag ska ha boots. Känns det lite varmt. Eller om jag ska ha klackar, men det känns asjobbigt. Jag kan ju inte ha sandaler. Och då är det sneakers kvar liksom.
Vi har mött upp Hanna igen. Hon var kvar på där vi var och kollade på alla produkter. Han var kvar där sen nu. Eller tills nu med det. Så ja, medan jag har varit hemma och kollat på Bachelor och smickat mig. Men nu ska vi bara ta någon typ av drink eller något. Här ser det ut. Då ska vi till byggarbetsplatsen och äta. Då har vi fått in vin, inte listan utan vinboken. Men vi vill ha vitt vin. Så fina glas. Vi beställde något 40 euro värt vitt vin. Det blir jättebra. Jag tror inte det är så äckligt. Nej, jag tror inte det är jättebra. Alltså, jag är inte kräsen. Nej, jag är inte kräsen. Det är väldigt classy. Det luktar fisk här. Känner ni det? Det är nog din. Vad ska vi dra ikväll? Så vart ska man nu då? Du fick någon rekommendation av bartendern. Exakt. Bartendern. Men fråga mig inte vad det hette. Det var komplicerat. Compagnie de vin surnaturel. Du kunde ändå säga tåget hem. En l'été, oui, c'est vrai. L'été est loin. Jag läser då tyska i högstadiet, så jag förstår ju ingenting om det här. Hallå? Oh, vi ska åka vänster om den. Okej, okay, den han rekommenderade såg inte så nice ut. Så nu är vi på väg. Jag tror inte vi hittade den. Tror du inte? Nej. Jag vet inte om vi hittade den. Det stod att det var där på kartan, men det hette inte det han sa. Vi håller på att skriva med killar på Tinder. Matchar den med många, alltså så här, så snabbt. Men det blir så här också att, åh gud, mina fötter är svullna. Åh fy faro. Så här, ja, man skriver till dem och så här, ja, men ska vi ses? Men ska jag sitta där själv och prata med en helt random kille i en helt okänd stad? Nej. Så jag håller på att pitcha in lunch för dem liksom. Mm. Och det är väl sådär. Så ja, det var det jag håller på att göra. Så det blev ingenting såklart. Men det känns också helt okej. Alltså jag kan inte hålla på liksom och... Jag har tappat en ring. Jag kan inte hålla på att träffa killar liksom i Paris. Om det inte är att vi ser varandra direkt och så börjar snacka. Det är liksom såhär via Tinder. Känns jäkligt konstigt. Men jag tänker att vi ses... I en annan vlogg. I del 2. Jag lovar, det kommer en del 2. Så ses vi igen imorgon.